säga varmt välkomna hit till Vara till vår konsert Lindikus. Precis som det kan vara här runt våren, ena dagen är det så att man mössar, andra dagen är det som sitter här inne i en helt tropisk kyrka. Så har vi lagt upp ett litet blandat program, både Lindikus och Lindikus Vara. Och det var precis så vi började med i denna ljuva sommartid. I Furuskogen av Stenhammar. Och sen så är det en liten visa om fåglar som släppte ut hönorna i hagen för första gången på våren och blev uppmätten av hönor. Så kan det göra! Jättekul! Men nu ska vi ägna oss lite vingar på att titta på våren utan att få höra makterna. Vi har tre sakrala stycken som man kan väl säga så att det bästa vi kan göra tror jag är att sätta lugnt tillbaka och byta av den saker som kommer här. Det är först den 20 sekunden av Rachmaninov och sen så i huvudskön och huvudljud av Lyström. Och till sist så, ja. Vi ser vad det blir. Thank you.
kraft av vår egen frihet och förtroende. Thank you.
prästerna som kanske inte ser så vackra ut egentligen. Och det tycker jag är värt en liten eloge. Sen kommer vi, ska vi lugna ner oss lite med en mystisk